Så här ser VS FTP ut. Och här finns det en del inställningar att göra. Jag kan ta fram en som heter Session Profile. Och där finns det en del bokmärken redan inlagda. Men vi ska logga in på Sunet. Och då ställer jag in det för att veta vad det är för någonting. Och så talar jag om vilken host jag vill logga in på. Och i det här fallet så är det ju ftp.sunet.se. Och jag vill också ha en anonymous login. Då får jag min e-mailadress som password. Då börjar inloggningen till Sunet. Och så småningom så kommer då en lista upp med de bibliotek, de directories som finns. Jag går in i pub för att se vad som finns där. Och här har vi en hel del. Spännande. Det finns mycket att utforska här. Vi ska gå in på Pictures och se vad som finns där. Och Art. Och Carl Larsson. Och det är bara att dubbelklicka på biblioteksnamnet så kommer man in dit. Här ser man de vanliga namnen. Vi har en readme-fil och en lista med filer. En del JPEG-filer. Jag vill ha den filen för att se vad det är för någonting. Och då kan jag i vänster sida här tala om vilket underbibliotek som jag vill kopiera den här till. Och då klickar jag bara på den pilen så laddas hela den filen ner till min hårddisk. Och nu är det ju en JPEG-fil så att det går ganska fort. Jag säger att den är 21310 bytes. Och så småningom så ser jag att filen har hamnat i mitt bibliotek.